Hallå allihopa, välkommen tillbaka till en ny 90EQ-video. Idag så hade jag tänkt att vi skulle leta efter den nya skivan som kom med Nether-uppdateringen. För jag har inte hittat en sån än. Och jag tänkte att det kan vara kul att ha en sån också. Så därför hade jag tänkt att vi ska åka runt lite och leta efter en... vad är de heter nu igen? Bastion? Bastion Dungeon, jag vet inte riktigt vad man ska kalla dem riktigt. Det är det andra templet i Nether, kallar vi det. Så vi åker runt lite. Just det, kanske ska jag egentligen spara ner koordinater. Så. Jag insåg precis att jag tog inte med mig så mycket mat. Så jag hoppas att jag inte kommer behöva mer mat än 21 guld, morötter. Alltså, är det ens värt att trada med de här? Har jag någon guld på mig? Jag tror inte det. Jag får skriva i kommentaren om det är värt att trada med dem. För... i alla fall liksom för min del som typ... Alltså när man är redan i en game eller vad man säger i... På 90EQ liksom. Är det verkligen värt att trada med dem då? Över hit. Inte det? Är det sånt? Ja. Har vi sånt gammalt tempel? Om jag kan hitta något kul. Nej, jag är skit. Här har vi... Eller är det någon som har byggt det? Nej, detta är nytt. Okej. Okay. Då... Då vet vi i alla fall att vi är på rätt väg. Då ska vi bara... ett sånt nytt tempel. Jag har en sån broken portal också. Ser det ut som att någon har dött. Eller slängt ut. Ser det som att jag skulle nog tippa på att det är någon som har slängt ut det. Så då betyder det att någon har varit här där. Någon måste väl ha varit här. Det är typ ett perfekt F här ju. Om ni tänker liksom F:et här och sen så att det går ut lite där. Att det är typ en sån här speciell font typ. Det är så lite intressant ut. Här har vi ett till sånt här gammalt tempel. Jag vet inte hur svåra de här är att hitta de här nya templen. Ja, tydligen inte så svåra. Okej, så... Ja, just det, de kommer ju följa efter nu, ja. Ska se var vi hittar de här kistorna någonstans. De kan ha armor på sig. Så... Där har vi en kista. Nu är frågan om vi ska börja köra på att... Okej, de verkar ju aggressiva så jag antar att det är bara köra full rampage. Okej, jag får inte! Jag hoppas inte jag pausade i ett väldigt spännande läge nu i videon. Men i alla fall, jag tänkte bara berätta lite snabbt att det är bara 20% av dem som tittar som faktiskt prenumererar på min kanal. Så jag skulle uppskatta om ni skulle vilja klicka på prenumerera-knappen. Och är ni inte nöjda så kan ni alltid avprenumerera senare. Det är ju gratis, så yes. Det var bara det jag ville säga, så ja. De vill jag nog faktiskt inte bråka med, tror jag inte. Oj, nu satte vi ut lite för många sådana torches. Jag ska se hur lätt det är nu. Okej, typ tre slag. Se om vi kan på något sätt...
komma åt den kistan utan att behöva... Oh, där nere var den. Oj, jag missuppfattade helt vad den var någonstans. Jag antar att vi är fortfarande för högt uppe. Där är det okej om jag öppnar den här kistan. Varför det? En lodestone? Ingen aning vad det är. Är det värt att ta de här spectral arrows? Ja, nu är det till den. Se om vi kan hitta fler kistor här någonstans. Ta bort lite lava. Här borde vi... Okej, så får du inte lägga till om jag ska fortsätta detta. Finns det någon gång här inne eller? Nej, det ser inte ut som någon. Där då. Okej, så två slag om man... Tjena. Det ser ut som att den är färdig här. Se. Nej, jag lantar med. Okej. Betyder det att vi är färdiga inne då, eller? Där finns det mer rum? Där det kan finnas kistor? Jag antar att det inte finns fler kistor i den här. Okej. Okay. Det är sådana pilar. Chains tror jag man kan göra själva. Vi tar med det för säkert skull ifall man inte kan. Kan man göra någonting med Crying Obsidian? Ska jag bara ta det nu som att det är färdigt? Det finns inget mer heller. Ja, jag tror vi gör det. Jag ser så jag inte åker tillbaka nu. Ser inte ut som att jag gör det. Nej, då åker vi till nästa då. Oj. Ganska stort lavahav här. Jag tror vi faktiskt sparar koordinaterna på det här stället. Ja, oh, där var en vägg. Nej, ser ut som att vi kommer behöva få gräva igen. Det är bäst. Tillställa. Jag äter så att vi blir fullt mätta och så kör vi. Så jag antar att det första vi vill leta efter är det här stora rummet där det finns två kistor. Åh, men jag kunde komma åt den kistan härifrån. Jag kan komma åt det om jag duckar, men jag tror inte jag kan. Nej, jag kan inte göra så. Jag vill inte riktigt hoppa ner där för att... Okej, så kan jag. Där fanns ingenting.
Åh, tjena. Du kan inte nå mig härifrån då. Åh, du kan däremot gå upp där. Nej, bort med dig. Bort med dig. Åh, okej. Du kan nå mig därifrån. Där kan jag nå. Det skulle jag kunna ta upp faktiskt, det köttet då. Det kan faktiskt vara så att någon har redan varit här innan. För det känns som att det här stället var lite tommare än vad det egentligen ska vara. Men jag kan ju dessutom ha fel också. Vi får se på den här kistan här borta. Det känns ganska så tomt. Om jag ska vara ärlig. Ja, vi drar härifrån. Jag tror det är någon som har varit i den rum. Vi kör så. Jag kör på den här istället. Klipper jag håller på att hugga i väggen. Det låter som att jag kommer få ett väldigt varmt välkomnande. Inte länge jag var i den här. Åh nej. Var är jag någonstans? Okej. Okay. Det var nog värsta tillfället det kunde lägga till det. Är inte det här trädet lite stort? Eller de kanske kan växa så höga, men det är så onaturligt. Så var det tvungen att lagga också. Oh, jag tänkte precis fråga om någon har varit den här. Nej. Jag tror inte någon har varit i det här. Det skulle vara konstigt om man släpper 5 diamanter. Oh, okej. Okay. Dit ska vi inte. Det tar det talet. Nej, så har vi... Är det tredje vi besöker nu eller? Och vi flyger in direkt i det här rummet. Nope. Soul speed. Ingen aning om det kan vara kul att ha, men det... Ja, vi kör på det. Hey, an ancient debris! What? Nice! Den tar jag gärna emot. Uh,
Det finns ingen annan att Ancient Debris kunde spana dem här. Jag kan tycka att de här nya templen, eller vad man ska kalla dem, är lite för kaos. Det finns inte riktigt någon struktur i själva byggnaden. Känns som. Så jag vet inte riktigt om det ska finnas någon struktur egentligen. Eftersom att jag vill lämna guldet för någon som kanske vill ha det som kommer hit. Jag vet inte, det är lite för kaos. Här. Finns det någon snabb väg att ta sig ut härifrån? Åh ja! Se där, mission accomplished. Vi lyckades hitta skivan, nu ska vi bara ta oss härifrån också. Ta oss tillbaka hem, försöka hitta en väg tillbaka utan att dö. Okej. Random ancient debris. Bara. Okej. Ja, man ska inte klaga. Det ska man definitivt inte göra. Vänta, nu börjar vi faktiskt vara nära. Så jag måste kolla på bilden en gång till. Okej. Det är bara hitspot. Kanske lite uppåt också. Här någonstans. Det är någon som har byggt en bro här ju, så. Det är lite till. Här någonstans. Oj. Okej, så missade jag. Nice. Så ja. Hemma igen. Skönt att hitta. Att äntligen hitta den här disken. Plus att vi fick 5 diamanter också. Och lite annat. 2 ancient debris. En sån här, vad det nu är, lodestone. Soul speed. Vi hittade lite intressanta grejer ändå faktiskt. Så vi ska. Åh nej. Snälla säg att den är här inne. Min plånbok är borta igen. Okej, var kan jag ha lagt den? Varför ska jag alltid tappa bort min plånbok för? Okej, vad köpte jag senast? Jag. Vänta lite, visade inte jag hur många. Alltså här är verkligen. Har jag verkligen inte tagit upp den sen dess? Jag visade ju Marcus hur många diamanter jag hade. Ja, titta. Den ligger kvar där. Klart att jag inte plockar upp den. Typical me. Ja. Jag kan slänga in guldet också där. Well, okej. Okay. Så kan vi faktiskt göra en hel ingot. Jag vet inte, jag kommer behöva mer netherite ingot, så ja. Så har jag i alla fall. Just det, jag har gjort om texturen på alla de här. Både netherite ingot och alla verktyg. Alla verktyg är för att det ska matcha liksom Integrikus texture pack. Även om jag tror de har gjort. Alltså. De har gjort en officiell 90GQ-design, om jag har rätt, på liksom Netherite-grejerna. Men jag tog bara Diamond-sakerna och sen så gjorde jag om det i Netherite-färger. Plus lite så här guld och lite diamant också, bara för att ja, man uppgraderar från Diamond och sånt. Och sen så Netherite-ingot är den färgen med lite så här guldram typ. Jag tänker det blev ganska bra. Jag är nöjd med den designen. Så ja, tack så mycket för att ni kollade på den här videon.
skriv vad ni tycker om den. Hoppas ni tyckte det var intressant. Glöm inte att prenumerera också på min kanal. Så hörs vi snart igen. Hej då.